Pappa, med dumma? Ting inne. Yes sir, då sa med. Olivier, du betyder för mig. Yes sir, jag har sett din låt alltså, den är banger. Ja, innan han säger, den är fire faktiskt. Och ni som har inte sett den där låten, jag var med också. Och det är jag som hade lådjacka och han är min rida bror. Ja, det stämmer. Vilket år var det när vi gjorde Du betyder för mig låten? 2020. Vem handlade låten om? Låten handlar om Edvig faktiskt. Ja. Okej. Älskar du henne? Faktiskt, hon är vacker, så jag gillar hennes ögon. Edvig, jag dör för det. I swear, jag dör för det. You know what I'm saying? Give me one chance, jag ber dig. Ge mig chansen. Du betyder för honom. Bille, lyssna. Edvig, hon är min tjej, så det är som hon ska få chansen, för jag gjorde låten till henne. Och den här låten är romantisk, så jag vill ha Edvig som min framtidsfru. Ni får kommentera om ni tror han kommer få chans. Så jag kommer få chansen. Jag kommer få chansen. Edvig, kärlek till dig.